Klokkan gott 6 leiarmorgunen 16. september for kvalpingar av kvalpa vid Dekksbaden om Glivrarberg ut i Lutladøymon etter Seie. Hetta dævren nekk vil hava boja og spenningi etter. Han høver og jattene, 20 til 12 meter om sekunde, så løgjentene koma og av øtne og det uhampelig. Tvær arabatar henga at rjur. Tær skulle vi bruka at føra fölkje og i landtøy og føra segin av øtne og ombord på Glivrarberg. Det tvei pláss som færa skan upp. Vanliga stegi av Olkuflöttun, men vikrar ikkje her, så kan færast upp av Nevunun. Ui, morgun veri færi upp av Olkuflöttun. Her om man fyrir hefa það reisni eitt helle. Her kunnu fyra fölk húsast. Þetta verður sérlega brukt í fleyingartöginu, som frá 24. júni til 8. august. Það verður nekkur lundi fleyjaður. Helle hefur reisni verið hent erar tögir, eitt njóta normen settu upp á ötni fyrir mongun og arun sujani. Og ta kvalpingar 24. oktober 2024 måttu yfirnotta á ötni eftir að hann ötlægi vekkri og þær mistu búar barabadannar. Skarfani sem tafluttu segin á ötni måttu færa á tvöröri og hann brukti ekki minni en peltumar úr dýmum og inn á tvöröri.
ikke hjelpe med hva du gjør. Og i gamle døvun var ötjen kongsjør, og soringar leia av ötna. Ta var hun nutju merskur, og leian var tilsværande. Men soringar fingu så minka ötna av papurinom, nyr ui halvöru mörsk, og leian gjördist minne. Og i 1850 var ötjen seld av frujun utbøy ui kvalpa. Kvalpingar vildu hava ötna, tog hene våre flesto leierarner. Fyre kvalpingar bjøver jeg Mikjall og Nudjestovo. Han hei best ein målbjøvere, og til han var Morsensen av tvørere. Ta Morsensen hei bjøver så høgte at Mikjall ikke tørde meir. Høgte han av kvalpingarna og tjastadur våre. Og ta lete i ein kvalpinge. Et sintor er etter av kistebotten hon. Hesen kiste botten og gjørte er at kvalpingar fink og lutteldøymon tær gå og gått 4000 rujusdalar fyrir ötna. Om onker nuverandi anare og ötne innskyr at selja sin parst, ja så må ikkje seljast ut om bygtena. Kvalpingar vilja sjolver eia lutteldøymon. Men gudda seg nu opp til raksturen. Nækrir kom helt nian og ötna. Og vi får lukka stunder til å prate med formannen Eliezer Poulsen. Hur ser din manna är det där, Jesse? Hon är väl väl manna är alltid. Så att jag som han har varit nu till senaste år. Och hur ska folk vi i morgon? Hon är hade nog 30 mans. Och här är det 60 mans uppe och tror jag det är på baden det. Här uppe ute är några vinter men hur ser lugnt nu i morgon? Nej, lugnt är halt är happligt. Det är några vinter det. Och som sagt att det är inte ett det här arrendisen här som kommer att ta in så men jag hade väl strömmen ett litet tag då. Och han säger att ni har tagit vind så vi hade och hoppat att det är rätt. Han lagar sig ut. Och han svarar legend när jag kom upp dem. Hur så det går hej skuld det tacka vi där. Ja, ja. Det var ganska smart med det. Det är väl så där som alltså att han bara kunde få in. Och grava på bara för allt. Och snäcka det. Ja, det är sålde för Ali med 200 och allt rusch 200 och tror tjejer som är ju av. Fem att här eller fem man 220 säger in. Vad säger? Alltså vad säger jag? Så hade jag skulle kunna titta ut med tjej säger när jag tror. Men alltså sex där och nu. Att då gräva alla ut när det. Ja. Det så nu när det kommer upp på ett namn. Hur så vi rikare åt det.
Jag hör att det är flaskan konstant och annu och ni är hända av som ni sa Janne. Det är Atcharmul. Ja. Och det är så första för och reka härifrån nu. Så annars har jag grytje. Alltså jag har lagt räkstil om nu. Fyta. Ja, det är för att prova få att ganka bättre. Det är helt för något säger slapp och akrosen i flaskan ni. Att hinna räkstra när. Men jag har så prova där ju. Vi får ju mera folk gaisen. Alltså skipa folk ju bättre. Ja. Við fóa svo að sutja kosta fyrir að gengast út ja að reka. Nú tæi fyrir fyrstu fyrir reka við sólina. Naga vel að segja er nú komu og man av ötnu og í nekra kemur segjurinn úr rökrunum fyrir sunna. Just her steppur tói og nekvur segjur. Dævrinn út ja, så heldur sig út að vera eitt undantekn. Her hon ekva rökur, það gengandi rundt ötna. Brattlendi så stikast ma vel og stövum. Það arbeidi verur gjørst varanar. Evald, hvordan lengt raksturinn komin? Han komin knapplega i held. Men hvað hendi just nú, segjunni vendi í nekra? Ja, vita að okkur komin bara í held, svo hegi menninar som voru í helanum möguleikar að venda við aftur, eða fraga er hann her, og fá fædru inn aftur, og ég rokni við að þær fóa hann. Það voru einu fjöru til segjur, som sluppi. Men det är inte vanligt att släppa såna och här. Men det är vanligt kanske att säga släppa just det här. Nettopp. Nettopp. Det är vanligt. Ja, jag valt det ser ut som att jag funge händer att säga nattor och kväver nu färre. Nu färre går upp väster efter händer vi hon. Att han säger och nu tar man och kom någon matchmöle här som åker sitta. Åker sitta i Sjölvon och Jarmöla nu. Ta roknar man vi att ta i lojen så stort och ta blev falt ju så tätt. Att ta roknar man vi att det är inte problem. Hända vägen västerrätt. Ta och se att det nu är sloppe. Ja, kan inte kan se 100%, men säger hon cirka så ytla i morgon. Ta då jag sådär. Men är säger den här att då är en stickor? Ja, ja. Det är
nokkuð segjur sum eru stykkur. Og ta leggur snakk frá sér. Þú sér til æsni allar sem segjur sum hefur fulla út. Og sumur hava kanska tvinnandi og tvinnandi pestjur. Tí við verið rétt svo øyla langt. Og ta drýr vissar annan segja æsni svo að fylgjur blur oftan stort. Så det är ringt av vindu som troblaikan. Men nu färra vi ett norrrivera. Ja. Och det är öket som vi nu suttja. Hvordan är det där? Alltså åker standa sjolv och nattjärmulla. Nu färra går som vi går upp. Och genom lojerna för sommaren. Lojka av nattjärmulla och lojka. Men nästa plats är suttja här. Här norrri. Det är av halsi. Och går upp ett av lojen för sommaren. Og her nere som Jan Elier og Jakob Asbjørn, han har jobbet der av kletten i flæta gilet. Her stender alltid en medvård, så her har vi en sånn småjoj for å si at hun ikke skal slippe nere til her som avstiger i her. Men tid reka tverrferier, og dette er første gang. Ja, hitt plass som kvar reka til tve plass som kan teka begi i eit. Og það gengur alltaf gott við tói. Það eitur millum flattar og vestri odd. Og þetta er plossi vestri odd. Það var alltaf problemi fyrr. Alla tóina við að það er problemi. Men nú er það slett aldeilis í snega problemi og hvað hann einast að segja inn hér allt tói. Svo það hendt hann hér í gangan er komin rætt, svo er sloppi fyrir sjóvut. Ja, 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 svo er sloppi. Og það tekur auðlega sjött að ferra til hinnum. Men Evald, tid er vel manna i det? Ja, nei, jeg er helt i om heste skulle man helst være en flere fjørte menn. Det er jo ens fjerde grad å være i holdt truss menn. 8 fjørte menn er det her som eier i øyden og reka. Men i morgen er det tid... 38 menn i morgen. Og i fjør heste var det 35 menn oppi. Det halte jeg nok for lyd. Så det är så öjla nog arbetar om hästet. Så det är ju att komma rätterna nu. Ta färra kvart. Jag har alltid färra en tottjumän nyr i baton till att ta emot och säga någon tag och färra rena nyr. Det är det stövnaste som är i öjtning. Det är att färra nyr i baton och ta emot. Och det blir alltid välja gav män att färra nyr här. Att ta emot. Men hur ser lojtjumän i det att räcka här i öjtning? Att reka är det gav, men vi hoppas bara att det är gott att hägga in. Men ätten är ring, och det är alla osågi. Det är ring att det. Det är att vi tar sektion då, är det att tullja att reka här och ätten? Nej, det är första grad rik i Lutteldömen, det är nöjkända. Det är bara ena för mina tullja rik i Arn 20. Men vanligt är att reka om mannaskiftet och Jóks í sænætsætni og hann er það fyrir að alla oftast okkar ríki millum 20. Og sænasta. Men ég valdi, hér er nokk svo vel vallur hér úti. Ja, hér er nokku vallur, öllu nokk. Þið eru þessi hér hamranum sem þú ser hér bæn. Og þið það sem æstin gerði að það verur vansult að reka. Hversu þegar ásægir eru þér á öllu? Ja, og rokna við, og veit ekki akkur átt, það voru inni sænast okkur átti 273 við aðsegi voru inni, fóru af réttin í aftur og metti það til að vera og í minnsta legi holtruss og angur mænti 8 truss segjur út. Og síbandar brukti fyrr, það var alltaf 204, það passa það gott upp á. Og halda til snoggri að það er ansið problém við að hefa 204 og 300. Så það kundu verið mær? Ja, og skulle hefa. 204 minst. Men hvað meta þitt, hvað sem fyrir hildnast þú er? Já, til hild að segja, við það að nokkur lamp dagi og mæmana, 18. Lemping, sýstu mæmana. Elisar formæðun, hann var rundt um ætna í daginn í hefbæn, þú góði að stika í. Hann fann 17 lamp dagi, bara eftir rasinni, til einu rasinni, sem man kan rokna við að þér enni 30 lamp dagi. Þú kennir ekki orsökina, utan það kan vera Torringrun og segir nú við ringrun standi vera rymt frá lampunum. Så det er ringt og arg og arg? Ja, ég haldi ekki að til gott. Haldi ekki. Men som sagt, man kan ekki sía fyrir man kemur að réttuna. Ta fókur að sotja.
Ja, jag valt i allt det att ta er vi att komma ta er bant här nian för Jokon och vet för att följa vi. Ja. Hur så för att gängkast? Netto. Och släpp bara flyt och gå upp om här ta ju och grava mest här veck här. Så ska vi bara flyt och gå upp på självan och här mulen. Nekve er og stjernevnene her ute i øynene, og man fyrir 130. Her ute er best ein ratt, og det er ratten av Hedlurókjene. Vi tverar nu oman av rattena vi seien om. Her er rattliga illgångt, så det er en løta at få seien av støyta. Seyurinn her að dæmun hefur alltid verið meira ella minni villur, vargur sum ta segja. Ta kvaldbingar kjepti ödna var allt vargur. Það var hinn svo nefndi svarti seyurinn. Svart var það sum kola mokkvor, ekkjönt slet það var. Hesinn svarti seyurinn mátti allur álufast og nudjur setast við. Danske kongurinn og Tavær vildi hafa trutjar af þessum svörstu seginum. Han letar sætni ústapa og þær eru enn til. Fyrir mögum árum svíðanir bóru þær á framsöning og í Norrlandhúsnum. Þetta segjast að finnst enn á öðni mann. Og í tretunum var allt attur vargur. Attur þessu fyrr var allt drípi og nuttjur segjur settur við. Hann kom úr Saxon, Tjörnuvík, Kalpa og úr Dölunum í Vestmanna. Þetta var allt sera spek og segjur. Sattni hafa þær tekið seg á Súrautinu og Stettunum hér úti. Þetta hefur ekki verið heppi, tói hessin segjur sera harbæntur og tói lagt við að gerast vargur, mæna menn. Þessan við út til að næta að vargi eru í seginum hér úti.
Heile vavur til seien og mætur til fyrtje skal fyrst ui land. Kalvingar atla komandi summar að gera ymsar ábótur við rættina hér á Helluróp. Rættin veru svo að segja hvönn vetur slatta við jörna eða vindi og brými. Svo hvörst var má hún endurreisast. Þetta vilja þær rauna að vinna á komandi summar. Ja, Evald, nu är vi komna rattorna. Oh, ja. Men det ser ut som att säger ni några stickor. Ja. Är det vanligt? Ja, här i rätten var det för vitt. Det är alltid. Det är alltid på ända maten, här. Men det är trängre och får alltid ner i rätten, så det är inte problem. Alltså rätten är stor? Ja, akkurat det, ja. Det är minnen jag säger. Är det här det vanliga stället som du dricker sig om man? Ja, alltid. Alltid. Tror du inte om rätt här i ötene? Nej, nej. Och jag plöjde täcka väster i ått, fyrr. Det är ju inte långare. Säger som slapp här, varkor. Och så är det platsen där för Vajsar av tjön. Och här plöjde jag täcka. Ofta han. Jag går och tittar upp i 26 säger här. Och det är allt vi har fört in att dräppa. Jag valde två huvud i ofta här ute i ötene, men hur ser du raksnare gynnt i det? Nej, han är inte gynnt gott.
ikke så godt som dere vantet. Vi vantet det for å gange bedre. Er av maten, så... Og vannet det blir friere. Vi er noen direkte, og så ikke dette rikker. Nå sier du det at det er noe mat, eller noe rakster. Ja, det er det. Og vi rekker over til vi i råkene, som vi har rikket før. Akkurat over. Og det er viser at det rikker i råkene her. 100% rikker det det. Men hvordan er vi slipper i det, Evald? Altså, det har skjedd at det er den 34. seier til Samans. Altså, det, og jeg halte jeg at det er... Det tapper hun. Men seieren er ikke ankommen til Kvaldbjerg eller Sandvågar. Hva hender nå? Ja, nå bor jeg grunn til S-fattelig og fattelig. Og så velger beina mine å dreie til opp vaksine og seiervask. Og taskene som hun skal ete. Og så velger ete så færger jeg renne seier nyer i baten. Du sier renna seier nyer, hva kan jeg si? Det er det samme som Asoja. Asoja. Ja, og det har vi gjort her. Ja, ja. Og vi begynte å køre fyra seier og jeg antar. Og anker det tar jeg helt smått, så køyre vi har kort lukk på seks og jeg antar. Og det er ikke øyelig kjøtt for ikke. Men nå sier du smått, det er sånn at nekker vi ned er nok så smått. Ja, ja. Det er det alltid. Altså, det er gympelomb i fjør som eier lomb i år. Og det sier seg selv, at det blir ikke stål seg, det er jo smått. Og inni av landet til dømes, her sier man man fyrre, det er ikke noe kvige av gymmelamp. Det er lempe som tvevått, da kan det eie et hamplått lamp. Men det er forstendig selv, at man slipper gymmelamp ut og til lempa, det blir jo smått. Det er nå börja att bära iver av renningarna. Det är stäget här säger den vi och suttor nyer i en arabat och då sedan råg utan klivraberg. Renningen är omlai 100 meter långre sore. Den gamla renningen är det här som tar sutt og nyer fyrr, vær oppe til langre sikre. En er 200-300 meter, så det er vel stittre å bære i det. Men vi tar på enige lunsje etter å få heilevagen og maten kjøpen i land. Det er viktig å rette i ytla. Det er å fanta vi kjekkvor. Men nå ser det ut til at kan ene bateren kommer i nett, så vi får mæt og heilva i land. Og menn jo nattelige svenger, siden klokken 6 i morgen. Klokken ferdig av 3. Her rettelig høyt. En 34 faunar. Det er såleis at vatren ligger bært under, og det er vi så givet ut av lønne til et merke sast, og ta mæveren etter for en vei som hunker i lønne omlai 2 meter i sjånen. Og ta så vatren kjenner bært under, så vi rødt låra, og så vi giver av endan i erva, og så det vana at vi kommande, eller seieren, detta blir i baten, og ikke vi syna. Vi tar med en løte av suttja, hos alt dette er gongor fyrir seg. Nekver manns eru av endanum. Det er rettelig at hun kan dry opp. Jeg synes lettere er at låra nyer. Og
så har vi finnje mat. Her mengt og kvæt av føreskon viskjera. Jo, maturen smakkar vel her ute av Lutteldøymon. Og så færa teir fyrstå mennene nyor til såleis at ein og tutsjo må til fyrir teka mot seien og i negra. Negrer skulle vera av Arabatenon og negren bor av Dyrabergje fyrir at taka segin inn. Og tær færa som ligger her i lønene. Og med er en løgne som han riper til fölkje av batenen, og så halat her ui, og ta ui batenen så beint under, ja så vil råpa Lora og han kom ui batenen ui åttan gaugon. Men til tøyer så hentur at ein rækar skreft og fyr av laman. Jo, det er nægrer som du har vel at suja. Det er rom at det var beinene fire, at beinene kom inn mot bergjennom, og så spennet ut fra. Ta i virkommet langt nyår, ta er åpe fire, ta er et kvalv en ontor, og en hunkor i leser luft. Og nu bera kvalpingar iver, nu rom a få segin ui baten sjåtast mølet. Nu skal kjærast kjøtt, ja. Men det er en god løte at renna 200 segir nyur, men her er en ekvar kvikar og vantar hendur, så kjøtt gongur.
binda 4 til 6 seier og hver av 4, alt etter vektene. Og så kom her fyrst og i baten. Det ser nægge ekstra ut, men det jo best her fyrst og 2015 faunan her, at seieren kommer inn mot bergenom. Men ikke det lagt av tullegon plossen, at det det størst ørvesne. Tær høttu og tvær batar vissar, og tær brukte æsne boar batanar at føra vi i fyrstane, men så vær best ein bruktur, tui at tær var så mykje rikt sjekva, at ein batur gjør det større nytto enn tvær. Her må eisne ansa seg vel etter, det kjøttet at fingrar litt av middelen, at tottlar og anna brottnar. Men det er kjekke hantliga vel ui det. Ui gamlom døvom førte det her seien allan vegin til kvalbjar vi Arabatum. Her høttu 2-3-2-manafør, 1-6-manafær. Hetta var ikke alltid tespelige turer. Menga måtte her drepa seg og kasta han fyrir vår. Tui utlen hei tiki sunnekvann sjekkvise at badren vær og tungur og sjaskotun vekkre. Hey, hey, up.
Ratten så ikke særlig regn ut, og det ikke så lagt det at få vatten her av øynene. Det en kjelta, og til eneste sted som vatten fast. Hun eitur Sorona kjelta. Vattnet sikst være så kaldt at det, som Kvalpengar sier, kyler gjøk noen tankaren ta en drekkur av tøy. Eisne sikst være legedommer ut tøy. En maver som best hei eit eia og gjør du sjukur ut tøy med han vei rute. Ja, han gjør du fruskur atur ta han skåla et ja vi vattnet ur kjeltene. Her nepa av ungun fölkje, þær raskir að bera. Men, negf, gama fölk eisne vi, og kvalpingar þær eru að sindir ut öbrúa, hverfer henda tá í þær gamlu fella frá. Fert ung atalegi að tuma að kom út í að etter segi. Og annan færi vil av öllinu skal seirin yfir og slettir útaktur, hafa heiluva og rensast fyrir ljós. Seirin kaufi nýr í tarmla sessi. Bara renni búinn búinn, renni. Jú, negg vera að gera, þá skúrfjöldinu vera gynntjön. Og síðan þær fór ég að gefa seginum hæluva, vaskonun, svo týtst hann að vera betur fyrir hér á öllinu. I familiepleje.
ta atlor seieren kom nyer kommen om borda Lurberg. Ja, så fölkje etter att få om bord. Vanliga veru färre av en tanka stått estan för rattena. Ester i tankan som tar ropa det. Men ut det vikrar inte. Vi är rattliga nek sankajer och estfadler rekor bank mot i ötnen. Och näkrar av åkken mot och nyer här av renningarna. Och detta var väl första fär i dömnar sövå är att ett konofolk fär nyer i lönerna. Och det är vänta dotteren av Skalinge som ska röjna sig. Jo, det var hovallet till den gamla är att vänta ett konofolk i lönerna. Og hvordan fer at gengast henni at koma nýjur? Vi hann að kasta það vann til bara hún, Ikke alt fölkje slapp nýjur her á renningene. Nækrar måttu genga súr om til stegi her vid kom upp i morgon. Súri á olkofløttun. Det en góður tími at genga og hetta ikke en lakturturur. Nú notta myrskri kemur á. Men allir kommer fram i öllum góðum. Vit tóku þær upp. Og klokkan hon var rættlega nekv, ta i vit kom og til Kvalbjar. Hon var holkun ellefu. Og nekv folk stó fyrir okkun. Lægi var av det besta, sjalt om det hadde boia og i spenningi nekrar tøymar. Og nøkra tøymon ikkje så spenningin, tøy vanliga det aktor om 6-6 tøyina. Hetta særliga ein stor løta fyrir avvidanar. Og om man løta skal bytast, men hvordan vil bytt? I halte vit skulle få år og ein bøytingarmann. Tiden ein av teimen som vil bøyta etter seg inn her. Hvordan blir man en sånn bøytingarmann? Man vender ikke til det, man får så unger.
Hvor byr? Hvor byr? Til formøren. Formøren ordna fyrre. Så som noen mansa bytta. Hvordan er det så sier han i alle til døymen bytter? Han er bytter på tammannen. Først for formanslampene, ja. Til tvei, til beste lampene. Så færre 4, 6, 8 til badanar. 6 til badanar og 2 til bestyrelse. Til tværmanns. 30 manns er det i bestyrelsen, formann og tværmanns, færgjæremanns. Her er det så 2 land til tærbåmennar. Og så er det bort i triingar. Og 30 halvmerker er det i. Som jeg vil si at han visste ikke hvordan noe var merket over i Lilletum, men det var trodde jo halvmerket. Ikke det samme vi gittlene, man råkna vi halvun gittlene i døymon. Jo, jo. Til halvun gittlene, det med en parster. Til 8-4? Til 8-4 til halvun gittlene, ja. Hvordan jeg pleier hver Hvor halve kjøttelen er få? Ja, det ligger også. Det er også. Det er en 6-7 til kjøttelen. Til halvann kjøttelen. Til halvann kjøttelen, halv 3, halv 4. Du tror. Er det vanlig 6-7 på kjøttelen? Ja, ja. Det er jævn og snitt alt. 500 kroner. Ja, takk, Holsen. Ja, 500 kroner. 600 kroner. 600 kroner. 600. Alvor. Tjejhundra kronor. Og så tjejhundra kronor. Vadan? Ja. Hvor spør jeg til at man betaler 500 kroner for et lamp som vi er 14-15 pund? Til for sportens skyld. Hva er sportsen? Ut og jeg får den, skal jeg bruke den. Hva bruker du til? Jeg slipper det fra Eiteland. Og hva er det første? Samtidig eier og dømmer, så det spiller ikke noen rolle, man betaler for seg selv. Hva er det første, hva vet du som neste år, at det har vært fra Eiteland? Jeg råkner vi har fått det til en 35-40 pund, 42 pund. Er det her samme årsøk til at ære kjøpe for sånne penger? Ja, oppe har vi. Elias Arno, jeg vet så kom det etter å ha kajene, etter å ha en lenkan der. Er det vanlig at DNA er så lenker ut i øynene? Nei, det er det ikke, altså. Det er ikke vanlig, men det er veldig sikkert vanlig, altså vi... Altså, rådgjøret, det passer jeg ikke til det. Det er veldig sikkert til velt der. Og jeg klarer ikke at jeg får det i morgen. Men som man säger från veckan så hoppas jag på att det blir alltså bättre. Och men det är jack så alltså det blir ju längre än vanligt men. Här är forskjellige saker som spelar in, känner du inte? Och här är så rätt jag så tar det större stora skolan ut. Men det är jack väl att reka som så. Ja, det är alltid alltså. Det är alltid. Det är alltid men alltså man är inte frisk för man finns ju alltid in, känner du? Och det är värre fast för något säger ute hvis man ska välja som en. Annars är det jäkta hampel jag gott att räka till allt.
slapp og nekver seier og det er mån til æratøyer? Nei, ikke i mån til æratøyer, men jeg mener selv at jeg slapp for noe seier. Om cirka en fjørt seier som var ute i det. Men hva kan gjøres for at Mike kan få oss inn til rettelig ringt at reka og til en ekvåla for å gjøre ute? Ja, det er en egen spurning, eller en god spurning rett. Det är sånt det är inte det samma nu som det var förr. Alltså folk är förr vi är mer vant vid att reka. Det var mer tre mer tränare och ut och tar bort det här ute i flygingen och alltså kan man säga det om det är en sommar. Nu är det nog ont folk som kommer ut och tar det första ena för om år och det är läcker folk inte så alltså nog att märka till eller det borde sig inte nog fast och det är någon här så där flera alltså vera och tullt och annars så alltså till men till några som man är nöjd att ta vidare. Så det är ganska några lite av stäcken och fäste. Ja, det är det nu tror jag. Det är något äldre eller det är något äldre mans vidare. Det var flera som låg om halv fjärs var det känner jag. Det är att det äldre står på någon. Och tar färs av fett läsning känner jag. Och det är bara alfa fire att han inte som har fast intresse för det alltså ordligen. Men hur spelar det till? Det är ju allt ogna gör här ute och är du ägaren inte vi själva? Nej, det var inte. Det här har vunnit nog så något pass i att ägaren inte kom. Alltså att något var det. Det var inte att jag blev uppe samman att det var så med ägaren som inte kom. Det är ju rätt kjäl detta. Man skulle helst vara, jag följde det. Man kan säga till det att det är nog stik i ögonen och att de kunde inte rika i ögonen vid 30 år i månaden. Men det var inte riktigt att det är nog. Det var inte riktigt. Det var med det. Det var ju gott manna för att det hade varit. Men det var inte gott nog. Säger du inte att han är ägaren som inte är då? Hur ska vi ha honom då? Nej, det var alltså bort. Det här får jag sökt för att. Tar på att sökte måste inte är rätt. Så strängt det den helt inte kom igen. Nej men skulda är inte jalta ett visst. Jo, tar det och det här var ett fast belopp på 500 kronor om dagen alltså för det som inte räcker. Det är inte pengar ska alltså här va. Att det är nästa alltså land någon som är som många allmänna stol här finns ju. Så vet jag att man får prova till att. Men och var jag hade eller och det har alltid snackat väl helt på att jag då ska klara det själv va. Det är alltid er ja, det är om moral rutet till allt. Ja, men du har ju rätt där i att drypa och flätta ute. Jo, jag hade här har varit ankor, har varit inne i oss när tankarna här, men jag hade själv, det kan göras det där, men jag hade själv att alltså det där här, att de kommer in vid tjejen och i sin skip och någon. Alltså det är faktiskt öll bygden som är, alltså det är en stor del, det är grejer och lundum. Och det säljer för i Ålanda. Jag tar sutje där här. Det är illegalt vi allt det här illegalt vi affärer väck nu. Alltså det är en öle. Jag vet inte för att jag var helt ovillig just. Jag hade alltså så långt som jag är för mig alltså så att jag håller på där här alltså så här gång ut och ute men att du kunde få det bättre där till. Alltså jag syns det är sånt här. Jag vill hoppas att du får. Hur ska man säga att du teach you där? Det går 1200 för sig. Eller tjej säger till alltså gittlen. Tjej säger till gittlen, ja. Är det vanligt? Nej, det är inte mer vanligt nu. Ja, en lång tid. Hon var nog utla fyra, alltså. Alltså vi säger för någon annan sjö. Jag bär det fyra här. Ta tag som man tror ju gittlen. Fjör kom då på fem och nu kommer vi upp på tjej. Du säger att hon är bättre fyra nu. Skit hem. Ja, alltså sägern är bättre fyrre än. Sägern är bättre fyrre och man rönner häva så gott kontroll om som möjligt. Och han fär till en medicin som man ska häva. Han fär till en medicin som man ska häva och blir vaccinerad och fyrre sig ner. Har du alltid gjort det här? Med medicinen till sägern? Ja, han har ju finns ju medicin alltså alltid här han finns ju. Man kan säga, alltså, vi kvart han finns ju för lite allt. Och det säljer en rekstrad där det är rekstrad om varan. Man får säga en fruskan dag. Det har vi så är det så bjenter och så. Jo, ja. Och det sas ganska nu. Det är alltid att det sas där igen.
Tja, sa det säger ni nog fruskare, sälja att han säger som måste bli alltså utadrat. Alltså avgång säger han alltså då. Och avgång säger han hade lyckor om enar 250 säger alltså nu. Men något stämmer bättre att komma på enar 250. Vekten i år var ikke av det beste. 100 pund nian fyrir mial, fyrir kvarja halva gittlun. Trutjur og en halva seier fyrir kvarja halva gittlun. Og her endar så frasøkn okkara vi kvalpingun av fjalli og i Lutldumun. Vi takka kvalpingun fyrir stóra velvild og hjaltsømi av turunum.